Sådär, tjingelångan och välkomna till en ny video. Den här gången så, för övrigt har vi ju typ en av världens ballaste bilar med oss bakom. En AMG Black Series. Men oavsett så är det som ni såg i topicen på videon så handlar det här mer om hur man tvättar en bil med matt lack. Och där kan ni implementera även om ni har matt PPF, alltså skyddsfilm, eller om ni har en matt folie också. Det är inga konstigheter, det gäller bara att tänka till lite och ja, alla våra produkter fungerar på matta lacker också. Så att häng med så blir det lite snack. Vi kommer vara ett helt gäng med grabbar så det kommer gå lite undan. Och sen så ger jag alla mina bästa tips så att ni inte får något problem. Ni vet ju normala stegen annars. Är det vinter och sådär när ni har en matt bil, då är det ju kallavfettning och så alkalisk avfettning och kanske flygrostlösare och sådär. Den här bilen körs ju bara på sommaren. Det är en jäkla massa myggor och flugor och skit på den. Så vi kommer börja med en ganska lätt spädning på extrakten, alltså vår alkaliska avfettning. För att det är liksom en sak som inte får ske när man har en matt bil, och det är att någonting torkar in på den. Det går faktiskt att polera lite lätt på en mattlack också med väldigt fin pad och polish och sådär. Men det vill man ju kanske helst undvika. Men det är liksom egentligen, det är inga konstigheter, utan vi får bara inte blanda det alldeles för starkt nu med den alkaliska. Så se till om ni har vår doseringsmått eller någonting så att ni verkligen får till den där mellan 5-10%. För att annars så kan det ju faktiskt bli att om det torkar in då är det lite mäckigare att få bort. Men annars är det egentligen inga konstigheter. Den här bilen har ju keramiska bromsar också så vi kommer inte köra någon relief nu. Utan Jonte är ansvarig för fälgarna så det blir lite schampo och bara försöka liksom putsa loss lite. Och nedanför har vi länkat video när vi tvättar en RS6 där vi bara förklarar hur det är med keramiska bromsar och sådär. Men annars så börjar vi med att hälla på alkalisk avfettning precis som vanligt. Låter det dra en stund, spola av och sen så går vi till schampostegen. Och eftersom vi är flera stycken nu så förstår ni ju själva, är man själv då kanske man ska börja med fälgarna som Jonte gör. Nu kör han en väldigt lätt spädning på extrakten och det är inga konstigheter, men med keramiska skivor så se nu för fasen till att de är svala innan ni sätter igång. Och stå inte i solen och såna här grejer heller. Nu försöker vi, nu låter det som jag håller på att skrämma upp alla här, det är liksom inga konstigheter, men undvik så här syror och såna grejer på de här keramiska skivorna. Och annars så kör vi alkaliskt. Fredde håller på att bomba på framrutan och resten av bilen med alkaliskt för att det var jäkligt mycket flugor och mygg på den. Så vi ska låta det dra en bra stund så att det verkligen löser upp ordentligt. Och återigen, låt det inte torka in. Jag vet att det finns massa produkter som bara är för matta lacker och jag kan inte svara för någon annan, men alla våra tre schampon fungerar svinbra på matta ytor och ingenting kommer liksom bli blankt utan det blir bara en så här fräsch härlig satinlook och inga konstigheter. Jag skulle väl kanske personligen mest föredra Purify Essen bara för den rengörande biten. För det som är, det kommer jag till sen i slutet också, men det är just alla de här, så här wet coats och coatings och sånt. Det kanske man ska vara lite försiktig i alla fall, tänka till när man gör det på matta ytor i och med just det här att man inte vill få någonting att torka in. Men annars har vi ju Purify S-plussen, alltså vårt gröna shampoo som är svinnice och då får ni ju liksom både ett lackskydd och tvätt i samma. Så känner man att man inte är liksom, vill lägga ner ett par timmar vid varje tvätt så tycker jag att kör Purify S-plus ändå så har ni lite all-in-one-produkt liksom. Då har vi spolat av ordentligt och fasen, jag brukar rekommendera Purify S-plussen till er som har matta wrapper och lacker och sådana grejer. För att
man vill inte bomba på med alldeles för mycket grejer, men man vill kanske ändå ha ett bra skydd. Och då är ju Purify S Plus svinenkel att använda. Det är ju Mangan som håller i foamen, så att hur han blandar får ni ju gissa i kommentarerna under. Men vi duschar bara på det över hela bilen. Jonte kör med fälgarna, lite vår wheelbrush. Det är jävligt stora bromsar fram, så vi får se hur långt vi kommer in liksom. Då är det ju skitbra att ha en mikrofiberduk, och som ni ser så är det ju jättemycket öppningar för ja, men, luftintagen och allt möjligt på den här bilen. Så att tvätthandsken kan bli kanske lite stor på vissa ställen. Så jag brukar nästan alltid köra vanliga mikrofiberdukar, för då blir det mycket enklare att komma åt liksom. Och den är ju såklart lika skonsam den också. Sen är det som vanligt, råkar man tappa den på golvet eller man känner att man får med sig någon sten eller någonting, då är det ju bara liksom byta till en ny då. Och sen så kör vi bara på återigen, är det matta lacker så stå nu inte i solen och någonting torkar in och sånt där. Men annars är det bara att köra precis som på vilken bil som helst liksom egentligen. Och det är ju nästan ännu viktigare det här steget som var innan med avspolning när det är en matt bil, för man vill ju absolut inte få någon repa i det. Så att var jävligt noggranna när ni spolar liksom. Det som är så nice med mikrofiberduk när det är, alltså det ser ju jävla skrymsliga och grejer är. Då kan man verkligen komma in bakom, få ut smutsen på insidan och ja, men bara så att det blir jäkligt rent och fint. Självklart går det även att köra med penslar och sådär. Ni såg ju den Lamborghini Huracan Performante-videon vi gjorde. Då körde vi penslar i alla små vrån och såna här grejer. Men den var ju betydligt smutsigare än vad den här bilen. Här är ju lite mer fokus bara på att visa hur, ja, att grejerna funkar lika bra på en mattlack liksom. Tänk på det här nu, det här ska man göra såklart varenda gång. Men ännu viktigare när det är matta grejer. Typ som här, nu har jag liksom pillat ut någon gammal fluga eller någonting ur en kant. Så att, se till att ni tittar i dukarna och sådär hur de ser ut, plocka bort någonting. Och är det too much så är det så jäkla nice med, man kan bara vika runt duken så att du får en ren och fräsch yta. Så att ni hela tiden tänker på att liksom inte hamna någonting i själva duken så att det repar upp. Yes, så där, då har vi ju spolat av och allting sånt. Så Jonte kommer köra med lufttrycken liksom. Så har ni möjlighet till det så är det alltid nice att försöka blåsa rent och ut och så mycket som möjligt. Men sen kommer vi köra Apex Plus på bilen också. Och det är för att vi ska få en lubricerande yta och minimera risken för repor. Hela den här videon är ju bara ett tjat om repor, men det är fan den värsta fienden på en matt bil, förutom att få någonting att torka in. Och det är inga problem att köra Apex Plus. Ni kan köra Refracten och ni kan även köra Amplifying som torkstöd. Vi har ju en massa andra videos där vi visar att Refracten, Magnify, både vaxet och coating och egentligen alla våra produkter fungerar att skydda matta ytor med också. Det här är ju en kundbil till oss, han har redan kört Refracten på. Så nu är det bara en liten underhållstvätt, vi liksom boostar på lite. Och sen så kör vi Apex Plus nu i torkdukarna så att vi verkligen ja, men minimerar risken för repor helt enkelt. We'll be right back.
Sådär då är vi ju typ nästan färdiga. Vi har lite små detaljer kvar. Det är också viktigt när det är matt igen då. Såna här psykdroppningar, rinningar och såna grejer. De ser ju för jävligt ut på en mattbil. Så vi kommer behöva gå några varv nu, vänta, blåsa lite, se så att det rinner ut och sånt där. Men ja, ni ser ju liksom resultatet. Den blev ju skitnice. Och vi har ju flera videos på kanalen, så sök typ hur man tvättar mattwrap och såna grejer där vi visar övriga produkter, alltså som Magnify Wax, coatingen, refrakten. Och ja, ni kan egentligen bomba på med allting. Men jag tycker att liksom undvik att köra som wet coat för risken för att torka in eller något sånt där. Och liksom tänk till lite innan. Det enklaste alternativet var det vi körde nu. Vi kör lite extract, bara gör det rent och fint, dissolve vid behov. Och självklart kan man köra även relieve, alltså vår flygrosslösare, om det är så att det är massa bromsdamm och sånt där. Och sen så kör ni Purify S Plus, för då får ni både shampoo och avrinning och lite skydd och allting i samma då. Grym jävla ride, och hoppas ni gillar videon. Tumme upp, kommentera, prenumerera, alla såna här vanliga grejer. Så syns vi i nästa video då, så tjabba!